Från det vackra Tällberg har vi en fin utsikt över Siljan och mot Rättvik och Rättviks kyrka. Där vi nu ska få vara med om både en kyrkorod till kyrkan och en musikgudstjänst midsommaren 2014. Här kommer den bästa roddaren av dem alla som ska ro kyrkbåten. Har varit och hämtat handskar. Här har vi kyrkroddarna beredda. Och där ute kommer kyrkbåten som går till Rättviks kyrka. Den tar sig snabbt framåt. Den har inte långt kvar nu till bryggan vid kyrkan. Det är inte speciellt varmt och det är säkert kallt för roddarna där ute. Men det tycks ha gått bra. Dessutom så ska de ha en följebåt med sig. Där är följebåten. Och nu höjer de årorna för att sakta gå inåt. Mycket, mycket vackert. Oj! Där har vi spelmannen som har packat ihop sin fiol nu. Vet inte om han spelar hela vägen. Vi får fråga Nils sen efteråt. Nils, hur känns det? Bara bra, allting gick bra. Härligt, härligt. Ja, okej. Thank you.
jättemycket.